Adam Henriksson. Tjena, jag heter Frankie. Och vi är de två som är utvalda till att åka ner till Cypern för att bevaka Blåvitt för våra ben.coms räkning. Och vi ska tokdominera. Ni ska få se en slags bevakning som ni aldrig sett innan. På gott och ont. Tokerierna kommer stå i centrum. Och ni som inte har märkt detta, jag har just vunnit stora bloggpriset. Wow, ta fram det. Sveriges bästa sportblogg. Serverat endast till er läsare som älskar Blåvitt, som älskar bara ben, som hatar Blåvitt, som hatar bara ben, men som ändå är inne hos oss. Så vi ses på Cypern. Det kommer bli grymt. Och jävlar vad vi kommer röja. Och akta dig Kalle, akta dig Ragnar, akta dig Tobbe. Ni tänker klippa era kalsonger, era jävlar. Eller hur?